Jag börjar med att skapa en ny mapp på skrivbordet som jag kallar för inspelningar Zoom till exempel. Jag klickar på kugghjulet i Zoom-appen och går till Recording. Här visas var inspelningarna lägger sig. Jag vill ändra det till min nya mapp, så jag klickar på Change. Och jag går till skrivbordet och hittar min mapp. Trycker på OK. Då har den ändrat sig här. Om du behöver skicka upp en inspelning från Zoom till HK Play så går du in i mappen Inspelningar. Och sen klickar du på den inspelning som du vill ha. Och där hittar du filmfilen som heter video och slutar med MP4. Så i det här fallet så är det denna som jag skickar upp till HK Play. Inspelningar i Zoom tar väldigt mycket plats i datorn, så jag rekommenderar dig verkligen att ta bort inspelningar som du inte längre behöver. Det gör du enklast i appen om du går in på Meetings och sen klickar du på fliken Recorded. Och här listas de inspelningar som du har gjort. Du kan klicka på play för att vara säker på att det är rätt inspelning som du ska ta bort. Och när du är säker så klickar du på delete. Och då får du också en varning om att du håller på att radera det här permanent. Men jag är säker på min inspelning att jag inte behöver den längre, så jag klickar på delete. Lycka till med dina inspelningar i Zoom!